Så nu vill ni alltså ha andelar i Volvo också nu? Nu ska ni ha Volvo med. Det är så. Ni ska ha allt. Nej. Ni köper för att ni kan köpa. Är det inte så? Nej. Ni köper för att ni kan köpa. Hepp. Menar du hipp som happ då? Nej, hepp. Talesätt. Precis. Är du klar, Ring? Jag går. Ja, topp. Sånn kommer det å dytte deg. Jeg kommer. Vær forsiktig på den ene siden. Der plassen løs. Nå synes jeg vi skal prøve å komme tilbake til den gode avtalen vi tross alt har på bordet. Jo. Ja, jeg tykker det her for jævligt, altså. Ja, men det er jo helt enig i. Jeg også. Jeg er helt enig i det. Bare slapp av det på min fort. Det beklager jeg virkelig at men skal ta et ord med han senere. Snälla människor ifrån Norge, vad är det som pågår här egentligen? Det är en vanlig... Flytta på dig. Nej. Hörru du, det här är enormt provocerande. Alltså, vad är det för fel på en inte kroka? Vad menar du? Vad menar du? Skämtar du med mig? Skämt? Töjse med oss! Nej, alltså, jag må förlåt att försäkra dig om att detta här har ingenting med oss att göra. Nej, så det är inte era pengar här då? Ja, alltså... Jo, det är från kineserna. Inte de kineserna i Volvo, men någon andra kinesare. Vilka kineser? Det Björk prövar att säga här nu är att detta naturligtvis inte har någonting att göra med Volvo. Nej, de är överallt kineser. De har ju, det är ju så många av dem överallt. Men det är inte för många, men det är många. De prövar ju till och med själva att göra något med det, med den befolkningskontrollen. Som jag inte stöttar. Där syns jag det går för långt. Och vi kommer inte att kvitta oss med någon kineser här på bruket. Nå, Jörgen Björk, jag har helt förstått, märker jag. Så alla länder i världen, så är det ni som ska hitta olja. Fy fan, säger jag. Du tar rydda upp här, Ad.